Sommar. Varsågod. Tack så mycket. Ja, Carlos, jag tänker återkomma till lite senare i ett senare förhör med dig kring ditt eget missbruk bruk utav narkotika. Men jag har ju gått igenom då ett antal beslag här utav narkotika i din bostad från den 22 augusti var väl. Är det din narkotik som anträffats i din lägenhet? Ja, som sagt, förutom om det nu är då narkotika, de här tabletterna. Ja. Det är 4 stycken tabletter som du känner att det är inga tabletter du känner till, om jag förstår det rätt. Jag nämnde det här för när förhör hölls i min lägenhet, så nämnde jag det här för den som höll förhöret, att var de kom ifrån, vad jag trodde att de kom ifrån, eller vem de kom ifrån. Var eller vem kommer de ifrån, tror du? Jag vet inte om alla känner till, men det finns Josef Kadra och sen så finns det ytterligare en Josef i den här historien, tror jag. Så det är inte Josef Kadra utan från Josef nummer 2, eller vad ska jag säga. Josef Westerberg möjligen, eller? Nej, jag tror inte att han heter så. Okej. Okay. Men det här tillhör en annan person, de här tabletterna, ja, tror jag har ett minne att han tog med sig dem hem till mig, men sen visste jag inte att de fanns kvar hemma hos mig. Okej. Men du har vetat om att den här Josef, som inte är Josef Kadra, har varit hemma hos dig och haft tabletter med sig? Exakt. Okej. Men du vet, så vitt du visste, trodde du att han hade tagit med sig dem hem eller ätit upp dem? Eller hur, vad tror du? Jag vet inte. Nej. Eftersom jag inte var intresserad av de tabletterna så brydde jag mig inte heller om vad som hände med dem. Du kände inte till att de där tabletterna fanns inne på din toalett? Nej. Okej. Men vad det gäller övrig narkotika som jag har gått igenom här, det är din narkotika om jag förstår det hela rätt. Ja. Och de här glaspiporna, vad vill du berätta helt kort? Vad är... De är, som jag får också förklara för den som har förhöret, att det var inte mina pipor utan det var Josef Kadras pipor. Okej. Och enligt din uppfattning, vad används de här piporna till? De används för att röka. Meth. Okej, meth. Kristalliserat metamfetamin är det lite långa namnet på det. Men när du säger meth, är det lika med kristalliserat metamfetamin? Ja, exakt. Ja. Och det, bara så att vi är överens här, det är de här små kristallerna, ganska genomskinliga kristallerna. Mm. Pratar om. Okej, då har inte jag några fler frågor i den delen. Nej. Carlos, i den här delen, är det något ytterligare som du vill berätta? Nej, jag försöker inte locka fram. Jag ger dig bara möjligheten och jag tänker inte på något särskilt själv. Nej, för jag tog del av om det nu kallas för rapport och läste ganska snabbt så jag hade en bild av vad som står. Och det var det jag ville säga, att dels tabletterna och sen piporna som inte var mina men som inte kanske framgick så tydligt i den rapporten. Men nu har jag sagt det. Och den frågan, vi kan sätta paus på förhöret så länge, ska jag fråga om. Varsågod. Tack. Det anträffades ju en mängd 0,47 gram meth eller kristalliserat metamfetamin hemma hos dig. Är det här meth som du har köpt av Josef Kadra eller har du köpt av någon annan? Av någon annan. Av någon annan, okej. Okay. Tack, inga fler frågor. Tack, då är förhöret slut.